Ja, då är det nyspolat. Jag har köpt med ett par långfärdsskridskor som jag aldrig har stått på. Men nu då när det blir sån här is så är det väl ingen återvändo. Jag måste prova en gång till i vinter. Jag provade ju för ett par vintrar sen och då gick det inget bra. Men på till igen så får vi se. Men inte idag. 15 minusgrader här så att nej, det blir ingen åka än inte. Ja, spolat och fint blir det för de som kan åka i alla fall. Tack så mycket då.